مدرسة. صوب مدرسة نور بيجي أنا استغلت بس نخوة بلا وكان رفقات يوسف ليش لو يروت هاي لا نظرنا ما بس لك يوسف أكثر مسلسلة ما أدري لا بيشة هاي أختي لو فلكسد هاي الوكسد رفت أكس نقسم هاي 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 أنا يمسك نسمع براد هاي أنا يرد بوبس بس nej väv namn das ist nur nervös så fina med ditt klara jag nej vi måste dra oss vidare du sitter med dig ska se ut så på hämtar mora höj hela höj sitter ut i mig rulla ner mig ställ dig ner snart så är det nu ska vi ha oj snart så det något något ser förresten jag kan lite svensk ja jag kan också lite svenska för fan. Jag känner att det här är inte rätt. Vad menar du? Det är jävligt oetiskt. Jag har ångrat mig. Jag hoppas du respekterar mitt beslut. Ja, det är klart som min vän. Jag gör alltid det, men jag förstår ändå inte riktigt. Så att, men. Får vi ta tillbaka grejerna, va? Ja. Du har någonting till mig, va? Ja. Jag har väskan såklart. Och det ska väl jag ha något tillbaka. Du ska få ditt kuvert, ja. Har du den? Allt är som det ska. Eller? Det är bra. Vad tur att jag slapp använda den här. Ja, det var det verkligen. Får säga tack för den här gången. Ja, det var skönt att det löste sig, va? Det gick ju bra ändå. Hälsa din boss för fan. Hälsa din morfar. Det är Ja, bra. det ska jag. Du kan gå. Ja, det är bra.